Lucka 14, skolboks 8. Ställ dig med fötterna i axelbredd och håll en skolbok i dina händer. Börja med att böja dina knän ner och håll boken på samma ställe. Efter det lyfter du upp ditt ena ben och för boken i en åtta runt ditt ben och lyft upp det andra benet och boken går runt det andra benet som en åtta. Lycka till!